God morgon på er, klockan är 10 just nu. Jag har vaknat och har nu satt igång, vad säger man, att ladda över klippen från min förra vlogg som jag filmade igår för mig. Men ni ser ju kanske med några dagars mellanrum. Men idag, som jag pratar om i den videon, ska vi åka till IKEA och köpa möbler. Bland annat, så, alltså de stora grejerna, det är att vi ska köpa en stor garderob och en hel helkroppsspegel. Sen så kommer vi köpa massa annat. Nej, vänta, en byrå också. Det ska vi ha. Eller alltså, det är en byrå-ish, fast vi ska ha den som tv-bänk. Det kommer bli jättebra. Men sen så också i framtiden kommer jag köra ett litet project, DIY-project medan hon målar dem. Men först måste jag ju liksom få upp dem och så. Det löser jag liksom inte nu. Och ni ska givetvis få hänga på idag. Vi ska då ta med oss Alfons, han är här någonstans. Lämna av honom hos kusinerna medan vi åker vidare till Kalmar helt enkelt. Och sen på hemvägen så får vi helt enkelt ta och åka till vårt förråd och lägga in möblerna där. För vi har ju ett förråd som vi ju nu fått tillgång till. Vi var där häromdagen och kollade på det. Så där kommer vi lägga möblerna. Men jag ska nu hoppa in i duschen, tänkte jag. Alfons, han är ju så kul. Han klarar liksom inte av ifall jag stängde dörrar. Han ville så gärna vara med hela tiden. Förra vloggen så klippte jag mig. Nu är det ju liksom lite rufsigt för jag har ju sovit. Men nu så ska jag helt enkelt ta och duscha med mina vanliga produkter. Och jag ska styla det och sådär. Alltså så kul. Alltså jag trivs verkligen i den här längden. Alltså det är väldigt fint så här när man har hållit bakom öronen så. Ja, men nu ska jag hoppa in i the shower. Alltså, de är olika sådana, liksom, varje, inte varje, det är varenda flukt. Ja, men typ det är bra. Men man borde ju ändå, alltså. Nu har jag sminkat mig och jag har även fixat mitt hår. Alltså, ser ni på detta? Jag är typ i chock. Alltså jag är så nöjd över den här klippningen. Alltså det var nog det bästa beslutet jag gjort på länge. Och det här måste jag fixa till bara. Alltså, wow. Nu så ska jag ta och hitta någonting och ha på mig. Och sen så måste vi sticka helt enkelt. Eller hur, Alfons? Family on the road. Först satte jag på mig någonting som jag tyckte var väldigt fint. Men jag insåg att det är inte sommar längre. Jag kollade ut och det var liksom molnigt och tråkigt och blåsigt. Så att det blev det här. Gina-jackan är back igen. Alltså den är så fin med det gröna. Och rosa byxor. Klockan är 11.39. Alltså det var ändå rätt bra marginal att komma iväg. Tycker du? Ja, för vi sa väl 11.12. Klockan är 20. 12. Så planen är att vi ska ju först åka till Kaos föräldrar. Jag kör dit. Och där ska vi lämna av Alfons och vi ska byta bil, va? För vi behöver en släpkärra. Och vi har, jag har ingen dragkrok på min bil. Och då får ju Carl köra för att jag har inte... Nej. Jag har inte kompetens för den bilen. Det är ändå rätt käkt för att de bor ju ändå på vägen till Kalmar. Så att därifrån är det typ 40 minuter. Så det är rätt chill. Right? Mm. Jobbigast när du ska hem. Varför? Ja. Ja, alltså det kommer bli så himla dumt. För att vi får åka från IKEA direkt hit till Karlskrona med grejerna, dumpa i förrådet. Sen åka tillbaka en halvtimme till Karls föräldrar för att lämna av bilen och hämta min bil. Alltså, det kommer bli typ 2 timmar. Den vägen. Det blir ett stopp för vi måste köpa någonting och äta. Så vi är på Prime. Alltså jag måste verkligen tipsa om deras bacon och ostkorv. Alltså den är, alltså det bästa som finns just nu. Alltså den är så fruktansvärt god. Alltså vet ni, den kan man faktiskt köpa på ICA. Det visste inte jag, så att vi har ju dem hemma. Men ni fattar inte hur taggad jag är på idag. Här är jag en lång lista.
Hejkroppsspegel, byrå, garderob. Alltså den kommer vi designa där. Men jag vet precis vad jag vill ha. Jag vet vad jag vill ha. Handdukar, lakan, angott, påslakan, toaborste, soptunna, skärbräde, tvättställ, ramar, skohorn, kattrullare och så vidare. Ja, sen får vi se om vi hittar något annat där också. Alltså någon gång så ville jag jättegärna, det har jag pratat om, att jag jättegärna vill, vad heter det, byta ut vårt porslin. Tallrikar. Så jag kommer inte palla göra det nu, vi flyttar inte, det tar jag alltså i något senare skede. Just nu vill jag liksom fokusera på möbler och allt sånt här liksom. Men jag kommer däremot idag kolla på lite typ alltså små skålar. Om det finns några fina så. För det är skitbra att ha dippar i och allt sånt här, och grönsaker och så. Och det är så roligt nu när vi har vårt förråd, för då kan man ju börja beställa grejer. För jag behöver ju beställa en matta till till soffan, alltså matta under soffan. Jag behöver köpa en sänggavel. Vad mer är det vi behöver? Matgrupp och matta under det. Det kommer vi beställa från Mio, men vi väntar fortfarande på, för att det såg ni i förra vloggen, att vi var på Mio, för att jag trodde att de hade fått in det bordet som jag ville titta på, för att jag pendlar mellan två och jag ville se det ena innan jag bestämmer mig, för jag har inte sett det IRL. Jag hade varit där för flera veckor sedan och då sa de att men det kommer in om typ 2 veckor, så då åkte vi nu, men då var det inte inne, de hade inte fått in det än. Så det var lite tråkigt, men de sa att det kommer om typ 2 veckor eller någonting. Men det är ändå lugnt, för att vi kommer, om vi åker dit om 2 veckor och beställer, så får vi det efter en vecka. Och då blir det jättebra till flytten. Ska du få leka av dig, Alfons, medan vi är på IKEA? Det är ju perfekt, alltså vi liksom lämnar av honom. Nu kommer igång, lämnar av honom på lekplatsen typ. Här kommer den kända korven som jag pratade med dem om. Mm-hmm. Alltså den är så god. Alltså titta, nej jag menar på tating. Här är den. Hypar upp den som om det är någon ny vara till världen, någonting har funnits i 15 år kanske. Ja, men jag hade inte ätit den förrän alltså jätte nyss. Nu hoppas jag verkligen inte att jag spiller ketchup på mig själv, för det händer ju ofta. Häromdagen så kraschade Carl ett Carolina Gynning-fin glas i marken. Mm. Det var något nytt. Den sved. Carolina Gynning, it was nice to know you. Alla ligger och sover här, vilket som. Jag ska lite prata med på övervåningen. Off you go, Alfons. Det är på dig. Alltså, han är så rund. Inte förbered dig, nu kommer Alfons. Inte för den, Alfons. Nyvaken. Okej, här har vi då den här byrån som vi ska ha. Eller vad det nu är. Med 3 stycken luckor. Men nu ska vi se vilka luckor det var vi skulle ha. Vi ska ha de här. Eller just det, vi skulle göra en liten variant ju. Ja, men den här, för det här är glas. Du ser. En glasskiva. Och så ser det hål här. För det här glaset, är det ett sånt som man bara lyfter på eller? Eller sitter det fast? Alltså vad säger man, signalen går ju inte igenom ifall man har bara så här 3 hela dörrar, så man måste ha en som är lite glas. Men grejen att med den här byrån så kommer jag ju måla den sen, så att då var det dumt med, för att det finns ju frostat glas, men då ligger det över träbiten också. Så att det går liksom inte att måla här. Så därför tar vi nog bara den som har vanligt glas. Sen ska vi ha... Ja, det där är ju standard. Vill du ha vita hyllor i? Ja. Det spelar ingen roll, ja. Och sen... Det var så himla dumt, för att de hade ju inte inne det vi vill ha. Så att vi ska ut till Göteborg nästa vecka, så vi ska kolla där om det finns inne, så att vi kan ta med oss byrån därifrån. Skitsynd. Men ja, nu är vi på väg mot garderober och sådär. Så vi får kolla och hoppas att det finns inne. Pretty.
Nej, vi ska bara lämpa den. Nej. Tada! Super pretty. Nu har vi fixat med garderob och alltså jag pratade lite just för att det verkar typ som att personalen är efter mig lite grann. Det var någon som kollade väldigt snett på mig. Jag var nervös, jag fattar inte om man inte får filma här kanske. Så jag kommer ta det lite low key med filmningen nu för I don't want them to call me out. Men nu har vi fixat en vagn och nu blir det lite mer plockgrejer. Ja, alltså jag tänkte egentligen alltså att det skulle vara ingen ram runt. Alltså, men den här är ändå, alltså den är inte vit, så det funkar ju. Jag står inne på lagret och väntar på Carl, han är ute och mäter slabbvagnen. För vi tänkte ju inte på att mäta den för att se hur lång den är. För att de garderoberna vi har valt nu är längre, de är 2,36. Det finns en version som är 201. Nu vet vi liksom inte ifall de kommer in i släpvagnen. Så att han är iväg och mäter. Och det är också så att man får tänka lite på att det är några centimeter med kartongen också. Så det blir 244. Så nu väntar jag här inne på det här beskedet. Men so far so good. Vissa saker har vi inte hittat. Men inte hela världen, då får jag kolla på andra ställen. Men vi har hittat mycket. Synd bara att de inte hade, vad heter det, den tv-bänken här. Så jag funderar på om vi ska plocka med oss det när vi åker till Göteborg. För det, dit ska vi nästa vecka på bröllop. Min bror fyller år, tänkte jag säga, när han gifte sig. Så kul. Nu kommer han. Jaha. Gött. 270 sa du. Jaha. Då löste det sig. Så himla bra. Tror du att något går bra idag då? Snyggt. Jag vet inte vad jag måste träffa. Jävla dumt. Jag försöker. Sådär, allt är nu inpackat i bilen. Det gjorde vi bra. Ja, det var jobbigt. Det var jobbigt. Alltså det var så roligt för att vi la in alla grejer, trodde vi. Stänger till, fixar med den här överdraget för, mot regn. Så kommer jag på, ja, spegeln den står ju där ute. Så måste vi öppna upp allt igen. Men nu är vi klara. Och vad är klockan? 4? Nej. Jo. Ja. Ja. Det började regna, så det var skönt att din pappa satte på det skyddet igår kväll. Ja. Annars hade det inte varit så kul. Nu så ska vi äta. Det finns en Burger King. Jag äter aldrig på Burger King. Men godast. Tycker du? Nej, Maxi är godast. Maxi är bättre än. Men sen kommer Burger King. Alldeles. Alla pratar engelska. Och ja, men alla pratar också perfekt. Så då, nu har vi lagt grejer här, och där vi vill givetvis inte fokusera, och här. Ja, det gjorde vi väldigt bra. Mm. Och nu måste vi åka tillbaka. Ja. Och hämta bil, hämta Alfons. Så det blir en timme till, on the road. The life of Lisa and Carl. Soon, sent you. Akta guppet nu. Tut. Vroom vroom. Klockan är 19.34 och Alfons, oj så nu står han ju inte. Nej, han ska åka på snedden. Ja, vi har plockat upp Alfons och sen så har vi tagit med massa flyttlådor från Karls föräldrar, för de hade det. Så det var ju jättebra. Så jag ska ju nu, när du börjar jobba i helgen, så ska jag börja packa grejer och rensa och sånt, så kan jag göra video på det. Ska bli skitkul. Nej, men det ska bli bra. Lika bra att börja liksom. Ja, det är ju och ta ner massa onödiga saker som inte
utnyttja. Behövs stå framme egentligen. Vi behöver skithuspapper, mat och en säng. När då? För att överleva. Jaha. Jag bara, va? Alltså det finns en mack här. Jag vill ringa dem öppet också. Som har alltså så stor mjukglass. Alltså, det vill jag ha nu. Det förtjänar jag. Nu funderar jag på, jag kan ju faktiskt i denna videon göra en haul. Och visa vad jag... Nej just det, de alltid ju... Du vill lämna förhållet. Alltså vad dum jag är. Ja, allt är i förrådet. Alltså vi köpte ett skohorn. För att jag knäckte ju vårat. Men vi kom ju på nu att ja, det lämnade vi i förrådet. Gör inte mycket nytta. Nej, det gör ingen nytta där. Nej men alltså ni får ju se grejerna under flytten helt enkelt. Så då gäller det att ni liksom kollar på mina videos. Prenumererar och har på notiser. Gilla och dela. Ja, nej. Men ja, det blir nog bra. För då kommer jag ju visa nya grejer under tiden typ. Så. När man plockar upp och you know the drill. Mm, men vi har varit produktiva idag du. Ja, som introtön. Ja. Ja, jag som var igång hela dagen igår också. Nu kommer han med den stora glassen. Hur ska du åka bil och äta glass samtidigt? Alltså, den här är större än min framtid. Hur ska du... Jag får mata dig. Fattar hur mycket jag kommer få strössel på mig. Ja. Det är det jag menar, du kommer inte klara av... Du kan inte köra bil när du äter det där. Jag får mata mig. Äta. Sitta stilla. Vill du ha? Strössel var gott, det smakar annorlunda. Så där hörni, nu så ska jag gå och lägga mig. Jag är så trött nu i mitt huvud. Men tusen tack för att ni kollade på den här videon. Hoppas att ni tyckte det var kul att hänga med. Och glöm inte att prenumerera. För att inte missa någonting som har med den här flytten att göra. Och med mitt liv att göra med min kanal. Ja. Tusen tack för att ni kollade. Så får ni ha det så jättebra. Tills vi hörs nästa gång.